Karat presenterar för första gången i Europa interaktiv reklam i din TV. Hej, nu kan du där hemma bli herre över reklamen i din TV. Mediabyrån Karat lanserar interaktiv reklam-TV, Masterhand 3.0. Och det fungerar oavsett om du har kabel-TV eller egen parabol. Låt mig demonstrera. Tycker du om djur så kanske du vill se hundmatsreklam. Föredrar du resor? Ja, då trycker du här. Enkelt, eller hur? Men nu är det din tur att under 30 sekunder få prova nya Masterhand 3.0. Tryck bara lätt med handen på den reklam du vill se och håll kvar några sekunder. Så registrerar Masterhand ditt personliga val.